Ja. Oh shit! Oj, oj, oj! Åh! Oh, vad gör han? Kör du? Ja, jag kör. Jag kommer också. Här är jag! Du står ju när jag kommer! Du står ju när jag kommer! Du stod ju upp där, hade du ju hoppat förr. Nej, här! Jaha. Vad fan? Varför hoppar du inte där? Du hoppar förr. Ja, men vi får. Fy fan! Han gick det bra, eller? Gick det bra? Nej, han klarar det. Gick det bra? Wow.
Oj, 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 oj. Oj! Kör! Hej! Gaat het? Wat is er gebeurd? Waar heb je pijn? Ah, god. Oh. Jag var lite för nära. Oj. Jävlar. Aj. Bra. Okej, och efter du kört igen huset så ska du göra... Det var helt i golvet. Ja.